hela familjen. Kom. Hej du Lasse fader, du har svarit som ett borg. Lys och kund i dessa rader, icke om vår trohet sporj. Vad är sporj? Va? Vad är sporj? Sporj, det borde ha varit spörj. Men spörj rimmar ju inte på borg. Du korg, försorg. Hör du, ska vi sjunga andra versen av vår sång nu? Den som handlar om dig? Nej. Ja, men gör det väldigt försiktigt. Tindlar de skall tjäna vid våra hjärtan jämt. Men vi har så liten hjärna, ack förlåt oss vad vi glömt. Kung och kära majestät, vi vårdar dig så mycket, mycket mera än du vet. Ja, de tycker om mig i alla fall. Vi vårdar dig så mycket, mycket mera än... Ja, det är poetiskt, det är det, men skulle nästan kunna... Men liten hjärna har de. Mycket liten hjärna.